till oss så här efter paus. Nu har turen kommit till Minnesto att berätta hur landet ligger för dem. Och jag säger varsågod och välkommen VD Martin Edlund. Tack så mycket. Och jag är inte på plats för detta event utan sitter hemma i mitt vardagsrum och har på nåder fått hänga upp en liten tavla bakom mig här på vårt system i vardagsrummet. Men jag ska inte prata heminredning, jag ska prata marin energi och prata om det system som Minnesto erbjuder och har utvecklat och var vi står någonstans affärsmässigt. Det ni ser som rör sig här på bilden, det är CAD-animationer ifrån det system som vi kör på Färöarna, en 100 kW-maskin. Och vad vi gör det är att vi flyger en kite under vattnet där en lyftkraft på vingen skapar framdrift så vi kan trycka en turbin genom vattnet. Det här sättet att generera elenergi från rörelseenergin i haven har visat sig vara det mest effektiva sätt som vi känner till idag med avseende på kostnad och prestanda. Och Minnesto är det bolag som äger den här tekniken. Det är en spin-off från Saab från 2007. Är idag ett 60-tal anställda fördelade på Storbritannien och Sverige. Huvuddelen av dem är än så länge ingenjörer som jobbar på Minnesto med marin bakgrund och från fordonsindustri och annat. Det har investerats ungefär 100 miljoner euro i bolaget, hälften equity och den andra hälften bidrag från EU-sfären och svenska staten. Det gör oss till den marinan eller den ny energiteknik som har åtnjutit störst statligt stöd i Europa idag. Vi har sen i höstas visat att tekniken fungerar med önskad prestanda i kommersiell skala med den anläggning som vi bygger ihop med elbolaget och Färöarna. Så det var ett oerhört viktigt steg för oss att ta i höstas. Jag kommenterar det lite vidare här när vi tar oss fram. Vi är listade på Nasdaq First North Growth Markets med ett marknadsvärde på ungefär 300 miljoner euro idag. Vi har ett program med varanter som löper fram till april som det också handlas med. Och det kan vara ett sätt kanske att investera i bolaget om man är intresserad och vara med där. Vi ägs utav över 20 000 aktiesparare och två kan vi säga lite större ägare i BGA Invest och Midrock New Technology. Om vi tittar på caset så är utgångspunkten den är att energitekniken, den som vi äger och som är oerhört välskyddad med ett tiotal patentfamiljer och ett ungefär 80 patent fördelat på relevanta marknader för oss. Den tekniken i sig, den har en inneboende konkurrenskraft för att komma åt den här helt outnyttjade naturresursen och göra det på ett kostnadseffektivt sätt. Vi kan skala den på olika sätt för att komma åt både storskaliga och småskaliga anläggningar. Och vi kan idag säga att vi är helt trygga i att tekniken levererar med den prestanda som krävs för att konkurrera med låga energiproduktionskostnader. Teknikens natur den ger oss också en marknad som gör den relevant på global skala. Vi vet att vi kommer att behöva öka förnybar energi något enormt. Sol och vind är väldigt viktiga. Det är de som driver detta idag. Men vi ser också effekter av att få för mycket vind i ett energisystem där det blir obalanser, och det vi utnyttjar det är en naturresurs som är helt förutsägbar och ger oss baskraftsegenskaper. Så man kan väl säga så här att den globala potentialen för det vi gör den är större än vad kärnkraften är globalt idag. Så att vi ropar på kärnkraft för att lösa obalans i energinät är kanske inte en nödvändighet, utan vi ska även utnyttja nya förnybara energikällor som havsströmmar och tidvattenströmmar. Som bolag så är vi också nu i en fas där vi på ett spännande sätt kan rida på den trygghet som framgångarna med teknikleveranser under hösten har gett. Så vi håller på full fart på bredden och leverera och expandera i våran
lilla projektportfölj som jag ska försöka komma in lite grann på framöver här också. Vi ser om vi kan ta ett steg till här. Det vi gör, det är att bygga, förutom flygplanet som ni ser här, ni såg hur den rör sig en åttaformad bana. Vi gör också förankringssystemet och designar och jobbar ihop med partners för att göra fundament. Vi gör också en del av interface eller skadasystem och annat i kontrollstationer på land. Men vi jobbar också på att skapa partnerskap nu med etablerade aktörer som är duktiga på transmission och distribution av el. Det är inte min nästa kärnaffär. Det finns många som är duktiga på det utöver oss. Och ni ser här till höger också att det är i mångt och mycket en konventionell drivlina med hydrodynamiska komponenter som vingar och roder som gör att vi kan flyga det här flygplanet och fånga in energin i haven. Mycket standardlösningar som det här är inbyggt i, även om själva kroppen och utformningen av den är helt och fullt Minestos egen design. Vi erbjuder systemen i olika skala och det är ganska viktigt att kunna få fart på affären och få installera i mindre skala för att få lokala godkännande med miljötillstånd och annat, att vi kan jobba med vad man kallar mikrogrid i mindre konfigurationer, men huvudaffären ligger i det vi kallar utility här eller alltså då elbolagsskala, stora parker där vi idag ser att vi kommer att bygga maskiner upp mot 3 megawatt. Inte minst för havsströmmarna. Och vi har gjort en klassisk resa där vi har tagit det genom modellskaletestning ut i havet ganska tidigt till framgångarna nu Q4 förra året med att ha hela kedjan av funktionalitet på plats och leverera el med prestanda till nätet. Om vi går vidare och tittar på vår affär och hur vi tänker kring den, så är det ju, vi står ju inför en utmaning så tillvida att tekniken är unik, så vi går mot en naturresurs som egentligen ingen annan idag är intresserad av en Minesto. Det är lägre flöden och det är vissa djup som vi vill ha. Och fördelen med det är naturligtvis att det blir ingen konkurrens om den här resursen med andra marina energislag. Men det gör också att vi kommer och vi är engagerade i att identifiera och utveckla de tidiga faserna i den här siteutvecklingen. Och vi gör det ihop med andra aktörer. På Färöarna så har elbolaget där sedan flera år tillbaka jobbat med att mäta och undersöka det här. Vi har kompletterat deras arbete och vi jobbar med den siteutvecklingen tillsammans. På samma sätt är det i Frankrike med ett av världens största elbolag, EDF, där vi har förmånen att få tillgång, där de tillhandahåller en site för oss för att vi ska kunna ta första steget mot ett samarbetsprojekt. Och det här är inte huvudaffären, utan den ligger ju att sälja hårdvara och reservdelar om vi tittar långsiktigt. Men vi ser att även den här första fasen här innehåller kommersiella aktiviteter som att tillhandahålla den service och kompetens som vi har i att utveckla de här sajterna. Hur verifierar man att en sajt är lämplig för tidvattenkraftsutvinning? Det kan vi idag och vi är de enda i världen som förstår hur det ska se ut för den här unika tekniken. Det är också väldigt låga kostnader förknippat med att säkra de här siteresurserna. Det är en helt annan sak att bygga ut infrastrukturen, då talar vi om stora elinfrastrukturprojekt. Men att utvidga projektportföljen och se till att ha många möjligheter där, det gör vi idag. Och det är viktigt både för att kunna rulla ut i de områden där andra marknadsfaktorer är lämpliga. Men också för att kunna bjuda in andra till att ta över ägande och driva. Vi vill inte operera de här sajterna långsiktigt. Och det som ligger först i hands, det som är vårt kortsiktiga mål, framförallt när det gäller sajten på Färöarna i Västmanna, det är att producera el kontinuerligt för att sälja den enligt det avtal vi har med elbolaget lokalt. Vilket också är en intäktsgenererande aktivitet för oss naturligtvis. Det finns så oerhört mycket potential på många håll i världen, så vi ser också att med de dialoger vi för idag så kommer det vara lämpligt att överväga att Minesto inte så att säga driver utvecklingen
överallt geografiskt, utan att vi också kan licensiera ut en del områden, marknader, geografiskt. Så att det här är hur vi tänker kring affärerna. Och produktförsäljningen, den kommer ju sälja system och hårdvara in i de projekt som vi själva med sjösätter och samarbetar ihop med elbolag och projektutvecklare. Om vi går över till den faktor som driver utrullningen av det här mest, och det som är så att säga den faktor som kunden och investerarna i projekten tittar på i huvudsak, så handlar det om att visa att den här tekniken har en kostnadseffektiviseringsresa framför sig som gör den relevant i det här förnybara energimixen framåt. Och vi kan väl säga att vi är den kompletterande förnybara energiteknik till sol och vind som visar på de överlägset lägsta instegskostnaderna för att skala upp det här. Tittar vi på våra första 10 megawattsparker, de som vi projekterar nu, en på Färöarna och den som vi håller på med i Wales, så ser vi att vi stiger in på nivåer som är betydligt lägre än de nivåer som både sol och vind har klivit in i elproduktion på. Och man kan tycka då att kostnadsnivåer på strax över det här 100-130 euro per megawattimme, att det är väldigt högt jämfört med mycket siffror som cirkulerar, bland annat om auktioner i Storbritannien kring offshore vind. Men tittar vi på de faktiska nivåerna idag, de data som finns publicerade, så ser vi att där vi går in med våra case, det är inte så långt ifrån var offshore vind ligger med ganska många gigawatt installerat redan. Så vi brukar säga, och det kan tyckas kaxigt, men det är faktiskt så att den inbyggda kostnadseffektiviteten, potentialen i den här tekniken är att den är billigare än vad offshore vind är, beroende på vad systemen väger, att vi kan operera de här genom att flyta ut, boxera ut system, och vi har ett utbytesprogram för service och underhåll till följd av de låga vikterna och de här underhållskoncepten. Så att det gör att det finns en generisk kostnadseffektivitet i det vi har. Och det är klart, ju mer system vi rullar ut, så kommer vi åtnjuta samma typer av kostnadseffektiviseringar med lärkurvor som andra energislag. Det som inte finns med här är uppskalning i storlek. Vi räknar till och med på maskiner under en megawatt här, och vi räknar på relativt små parker. Så här finns ytterligare potential att dra nytta av för att trycka ner kostnaderna ytterligare. Det kan också vara viktigt att reflektera lite grann över vart är vi på väg när det gäller marknadsbehov och tillväxt i energisektorn. Vi ser ofta det här, alla förnybara energibolag pekar på de här kurvorna, men om man stannar upp lite grann och tittar på det, så handlar det om att vi står inför en bransch, en sektor som står inför en tillväxt som är så enorm, och den är så driven utav faktorer som kommer att, så att säga, gränsa till desperation framåt i tiden på grund av klimatförändringarna och det tryck som sätts politiskt. Och det scenario, vi kan bara ta det här då från 2019 från IRENA, där man tittar då på, ja, ska vi nå ett lågt ställt klimatmål på att minska temperaturhöjningen till strax under 2 grader, så talar vi om en ganska så dramatisk ökning utav förnybart. Och vi vet att det där 2-gradersmålet säkerligen måste mot ett 1,5-gradsmål för att klara det. Härtill så måste man också då lägga det faktum att de energislag som dominerar hittills, de måste lagras när vi går mot hög penetration i energimixen. Energilagring är dyrt. Och nu talar vi inte om kortsiktig lagring där man kan lagra i sekunder, minuter eller kanske timmar via litiumjonlösningar som byggs ut på många håll idag och som är väldigt bra för att balansera kortsiktiga fluktuationer.
Vi måste prata om dygns, vi måste prata om veckor och månader och säsongslagring. Och tittar man på de tekniker som finns så kan vi se att ska vi investera oss in i hög penetration av förnybart så lägger vi på enorma kostnader i energilagring. Även med de här lovande teknikerna som vi ser framför oss. Så det är klart att ur ett energisystems perspektiv så är det mycket bättre att investera i produktionskapacitet än att investera i lagring. Lagring tillför inte energi utan det är bara att se till att samla in det när det har blivit för mycket i en viss fas. Så att här har vi en jättemöjlighet och diskussionen flyttas mer och mer upp till att tala om den totala kostnaden för energisystem än att bara titta på enskilda cost of energy-nivåer för projekt. Här kommer Minestos teknik att spela en enorm roll i stora ekonomier i världen över både i Asien och Europa och Nordamerika. Ett exempel och anledningen till att vi har med oss kunden på Färöarna. Färöarna är ju en litet modellnät kan vi säga av många större kontinenters nät hur det ser ut. Och har man i minne då de här enorma kostnaderna för energilagring och gör en liten jämförelse med hur ett scenario med och utan Minestos tidvattenteknik ser ut så ser man här hur mycket reservoarer de måste bygga i sina vattenkraftsdammar för att pumpa vatten för att lagra överskottet från vind när det blåser för att använda det när det inte blåser. Här plockar vi bort miljardinvesteringar i den här relativt lilla energisystemet genom att tillföra tidvatten upp till kanske då en tredjedel till hälften utav hälften av energibehovet på Färöarna. Så att det här är en stor del utav det kundvärde och mervärde som vi tillhandahåller. Och det vi gör på Färöarna det är att vi har installerat och kommissionerat vårt första 100 kW kraftverk som ni ser till vänster här. Vi har haft en del tuffa utmaningar under året som ligger bakom oss med utmaningar med elkablar som inte har varit korrekt installerade och läckage i standardkomponenter som en kontakt till exempel. Och det är klart att det får ju konsekvenser och förseningar. Men där vi är idag så är det mål vi har, känner vi oss väldigt trygga med, att vi ska ha den här sajten i kontinuerlig elproduktion och elförsäljning till kund väldigt, väldigt snart. Flytta personal annat just nu är utmanande men långt ifrån omöjligt även med danska minkmutationer och brittiska mutationer och annat. Vi har ju operativ personal i Storbritannien. Men vi är vana att hantera det nu och känner oss väldigt trygga i det vi gör på Färöarna. Den här sajten ska expanderas till två enheter och vi kommer även att använda den för att verifiera och testa system som vi ska skicka vidare till annat håll. Till exempel det systemet som vi jobbar med för EDF för Frankrike. Kan vi utnyttja den här sajten för att få det verifierat, kvalitetssäkrat innan vi skickar det till Frankrike. Det är jätteviktigt för oss också nu att med de framgångar vi har haft och visa tekniken att vi jobbar parallellt även med de storskaliga sajterna. Det är långa ledtider i att driva de här projektutvecklingarna. Det som är bra det är att den geografiska närheten till den här stora sajten vi gör på Färöarna och den lilla vi har, den gör att de fartygsresurserna att vi har för det lilla, det använder vi för att mäta och undersöka havsbotten. Det här är en illustration av mätresultat från i höstas där vi har verifierat den här sajten som vi tittar på. Första fasen som vi kommer att gå på kommer att vara 10 megawatt och vi kommer att sätta 8 enheter här som där varje maskin är på 1,2 megawatt. Så produktionskapacitet 10 gånger större än det vi kör nu. Men det skalar väldigt fint och är väl verifierat i den lilla skalan. Den fysiska skalan är kanske att den är 2-3 gånger större men kapaciteten upp mot 10 gånger större. Det här är för övrigt en riktigt, riktigt bra sajt med nära till hamn och
nära till befintligt nät och nära till land och hyfsade vågförhållanden. Så det här är någonting som vi ser väldigt fram emot att driva vidare. Vi har sajter på andra håll också, och vi avser att expandera den här portföljen av projekt. Det är inte så att vi med ett bolag med 60 man och där vi är nu, att vi kan driva leveranser av produkter och sajtutveckling i stor skala på djupet överallt i hela världen samtidigt. Men vi behöver ha en större portfölj av möjligheter där vi tar de första stegen självständigt. Och det är också också kortsiktiga mål att hantera det. Så för att summera det så handlar det nu om att leverera, få igång elförsäljningen till SEV. Det samarbete som är inlett, vi bygger kraftverket med EDF, vi utvecklar sajten ihop med dem och får med dem in i att förstå vår teknik och titta på vidare steg med dem är viktigt. Också nästa steg i Wales, där det är också 10 megawatt framför oss. Och uppskalningen handlar både om projekt och teknik. Vi har låst designen för våran 1,2 megawattare. Den är finansierad ihop med WEFO, och vi har den miljö vi behöver för att bygga och testa den med våran fina monterings- och servicehall som vi har i Wales. Ligger perfekt till för att göra det jobbet där. Det är också de systemen som sen kommer att gå in i projektet som vi jobbar med att finansiera på Färöarna. Vi ska expandera ytterligare, och den expansionen den ligger bland annat i industrisamverkan när det gäller elinfrastruktur. Där vi för diskussioner med partners, globala partners kring det. Och det är en kortsiktig målsättning för oss att få till ett sådant formaliserat samarbete. Som även innefattar naturligtvis då affärssamverkan. Jag tror att jag nöjer mig där. Jag har använt en minut mer tror jag än vad jag ska. Och jag hoppas att det finns frågor. Det finns mycket att säga, Martin, och det finns också frågor. Vad trevligt. Ja, stort intresse för Minesto. Hörru du, det här med industriell partner väcker ju mycket nyfikenhet. Ja. Öppen fråga från flera håll. Kan du berätta mer om det här samarbetet? Hur mycket kan du säga i dagsläget? Ja, ni vet ju att noterade bolag, vi måste släppa sånt här i rätt ordning. Men man kan säga ju att vi är väldigt noga med vad vi vill ska vara duktiga på och vad vi vet att andra är duktiga på. Så allting kring transmission och distribution utav elen, en del av styrning kopplat till nät och annat. Det är jätteviktiga områden för att få ihop de här stora parkerna. Aktörer som kan det är också duktiga på storskalig projektutveckling. Så att det är en partner som utgör både då systemintegratör och marknadskanal för Minesto. Som vi har som mål att säkra kortsiktigt. Men jag tror att vi får hålla det där tills vidare. Ja, vi får göra det. Okej då, sen är det nyfikenhet också kring rekrytering. Kanske någon som vill ha jobb, jag vet inte. Ni rekryterar just nu 3 tjänster. Är det nyanställningar och är syftet att öka kapaciteten att köra projekt på era 3 huvudsajter parallellt? Syftet är definitivt att öka kapaciteten och klara flera projekt parallellt. Vi har haft ett fokus, inte minst på grund av utmaningar vi har haft under förra året som har varit nästan för mycket mot Färöarna och få det att fungera där. Så det gör att gentemot EDF, gentemot våra partners i USA och när det gäller uppskalningen av system så ser vi att vi behöver folk som kan vara med och leda och driva projekt. Så att det är ett viktigt område. Mm. Och apropå andra sajter så kommer här också en fråga. Vad är planen för Holyhead Deep nu för 2021? För 2021 så är den att färdigställa allt vi behöver för att 1,2 megawattskraftverket ska kunna sättas i drift där. Och att göra investeringscaset Holyhead Deep attraktivt gentemot investerare. Förutsättningarna för det är bättre än någonsin med Boris Johnsons utfästelser om att göra Storbritannien till världens ledande nation när det gäller förnybart. Vi får se om de lyckas ta det så långt, men för oss är det jätteviktigt eftersom de är Europas största, ska vi säga, innehavare av vår naturresurs. Ja, har det pirrat igång något intresse för er? Märker du av det? Ja, det gör vi. Absolut. Och man kan väl säga det,
Vi har ju varit i en bransch, det första generationens system, alltså snurror man sätter på havsbotten, dränkta vindkraftverk som vi säger, kanske lite slarv, ja det ska man inte göra egentligen, det finns säkert mycket nytta med det, men i och med att vi nu är i ett läge där vi visar att tekniken levererar och den gör det på en prestandanivå som är överlägsen, så kan man väl säga att vi är de som står först i ledet när det gäller alla dialoger om kommersiell utrullning. Och det är ju walesiska staten är ganska glada för det också, för de har ju varit modiga och satsat på oss tidigt i det vi gör. En poäng till Wales alltså. Eller ja, 12 två. Poäng kanske man ska säga nu då i dessa mellotider. Ja, här kommer fråga till. Ni sa i en presentation nyligen att ni påbörjat processen för att bygga ut det större kraftverket än DG12. 1200, 120. Ja. När kan en sån produkt vara färdig för att kunna vara i samma stadie som er DG100 eller 1000? Jag vet inte, på Färöarna är idag. Ursäkta, det stod lite olika här. Ja, man kan säga att en sån kan nog vara i drift, eller ska vara i drift kan vi säga inom 1,5 år. Det som är den stora skillnaden här nu, det är ju att nu vet vi ju vad vi får ut. Det skalar så fint. Vi har verifierat våra simuleringsmodeller. Vi vet att våra modellskaletestning och annat, att det representeras i kommersiell skala. Så det gör att vi kan ju ta den skala vi har nu och bygga in den i våra investeringscase. Så att vi kommer ju redan nu, och det gör vi redan nu, så säljer vi ju parker, de här 10 megawattsmöjligheterna i Wales och på Färöarna. Det är ju projekt som vi är ute då inom, ska inte säga inom citat, men där vi säljer möjligheten att vara med på den resan. Och det har vi inte kunnat göra riktigt innan vi nådde den verifieringen som vi gjorde i november. Mm. Här är en annan fråga. Hur lång livslängd har en drake? Våra investeringscase räknar vi på 20 år. Och vi vet idag att alla komponenter ska inte ha en livslängd på 20 år. Utan det är mer ekonomiskt rationellt att byta ut delar och delkomponenter som utsätts för dynamiska laster och utmattning på grund av det. Men svaret är egentligen att vi designar och bygger våra parker för samma livslängder som den ekonomiska livslängden utav andra mer mogna energislag, som vind. De talar idag om 25 års livslängd och kanske mer också. Men vi har inte behövt gå dit för att så att säga kunna få ihop våra case än. Mm. Sen är det någon som funderar på fiskarnas situation. Finns det undersökningar av hur det marina livet påverkas? Ja, det finns tonvis med sådana undersökningar. Både publicerade och studier som vi själva gör. Fiskar är inget problem överhuvudtaget. Fiskare skulle kunna vara ett problem. De som vill lägga ut en långrev eller fiska med trålredskap eller som jag själv gör, hummertiner, de får nog hålla sig borta från de här sajterna. Men däremot så finns det en utmaning med vissa däggdjur. Men det vi ser hittills, det är att vi har noll incidenter med alla år av testning på Nordirland och även de erfarenheter vi har från både Wales och Färöarna. De är för kloka för att simma in i det här. Sen kan man säkert göra ett seminarium om att det kan finnas arter någonstans som möjligtvis då kan komma. Men då får man ha system som gör att man stänger ner när de passerar. Just det, finns möjligheter. Du, nu har vi väldigt lite tid kvar, men här en annan fråga. Var kommer enheter för marknaden i USA och Taiwan att tillverkas? En del tillverkning kommer initialt att ske lokalt. Därför att om du tar Taiwan till exempel, så är de ju världsledande på kompositer och vi gör mycket kompositer. Så ska vi få med statliga investeringsstöd och annat in där, så är det nog smart att göra det. Sen finns det ju mycket nyckelkomponenter och delsystem som vi idag har svenska och brittiska leverantörer på, som vi inte kommer att byta ut eller vilja byta ut. Därför att det är ett så nära samarbete och det är så konkurrensmässigt viktigt att ha kvar dem. Sen sker ju lokal montering och sätta ihop delsystem. Det måste ju alltid ske lokalt. Du, många frågor och bra svar. Vi fick med oss ännu några detaljer där om Minestos göranden och färd uppåt framåt. Så vi önskar att den fortsätter och säger lycka till dig, Martin.
Tack så jättemycket.